Så vi vet att om f är konstant, konstant funktion, så är derivatan lika med noll. Det är en sån här vanlig egenskap. Vad vi ska göra nu är att visa tvärtom. Om derivatan är noll, betyder det då att den är konstant? Så det är då, jag kan kalla det här för ett korollarium. Korollarium, K, betyder hjälpsats, eller betyder följdsats. Så det här är någonting som följer av medelvärdesatsen. Så att om derivatan till en funktion är lika med noll för alla x tillhör ett intervallet, så är f av x konstant på intervallet. Så det är första, vi kan säga korollarium 1. Så att i princip är det om f prim är 0 så är f konstant. Så vi visar någonting annat här. Okej. Okay. Så argumentet var här då. Så vi börjar med en funktion då som uppfyller det här. Så vi börjar med en funktion alltså som är 0 för alla x på något intervall. Okej. Okay. Och sen tar vi två godtyckliga punkter på det här intervallet. Så jag har ett intervall vi har inte preciserat vilka var ändpunkterna på det intervallet, men nu väljer jag ut två nya punkter här inne och jag kallar den vänstra punkten för A och den högra punkten för B. Okej. Okay. Och eftersom funktionen är deriverbar på det här stora intervallet så är funktionen kontinuerlig på det stora intervallet. Speciellt sen den kontinuerlig och deriverbar i det här lite mindre intervallet, AB. På det intervallet där kan vi använda medelvärdesatsen. Så medelvärdesatsen på det mindre intervallet säger att f av b minus f av a genom b minus a är lika med då ska man ha något c här inne som ska vara lika med. Men i det här fallet så är ju derivatan är ju noll överallt. Så för alla tal här i det här intervallet så är derivatan noll. Det spelar ingen roll vilket c jag väljer. Derivatan är noll. Medelvärdesatsen säger att det existerar ett c så att derivatan till c är lika med den här skillnaden där. Men den här derivatan är noll därför att vi har valt en sån funktion som har noll där.
Och då står det alltså att, om vi tittar på den här, det här b minus a, den är inte noll. Vi får inte dividera med noll. Så då kan jag multiplicera båda led med b minus a. Och alltihop kommer ge oss att f av b minus f av a blir noll. Och det här är ett annat sätt att säga att ett f av b är lika med f av a. Så medelvärdesatsen säger att f av a måste vara lika med f av b här. Men kom ihåg att vi valde de här är godtyckliga. Jag har valt de här AB helt slumpmässigt, oberoende av någonting annat. Och då får jag att F av A är lika med F av B. Tar jag två andra val så får jag att F av A är lika med F av B för de andra två. Så här kan jag hålla på. Så att det finns bara ett sätt att en slutsats man kan göra, det är att F av B är lika med F av A. Så A och B är godtyckliga. Det ger då att f av x är konstant. Jag får samma värde i alla punkter på det här intervallet.